Så där, nu är vi tillbaka i Beyond Two Souls här. Nu ska vi se, det blir korta parts här vart det nu. Ja, det blir det i framtiden nu, men det blir 10 minuter långare ungefär. Nu ska vi se här, vad fan ska man det här? Jag börjar på ett jävla tåg mitt i allt. Jag har ju sett det på E3 lite grann det här, tror jag, men... Än så länge är det väldigt bra, tycker jag. Än så länge gillar jag spelet. Ja. Han är ju kopplad till henne, ja. Så kolla, han kan ju inte flyga den här. Kanske kan flyga den här farten, det vet ju inte jag, men... Nu ska vi se här. Vi är på tåg här, va? Ner då. Veckan antar jag. Och det gjorde jag där. Aiden, stop that. Vad jobbigt att ha en sån här jävel, vet du, en sån här jävel som bara... Han läser en bok, den här jäveln. Kan jag inte göra någonting med henne nu eller? Back off, Aiden. Man, I haven't slept in like 3 days. Oh, ja, jag måste låta henne bara fria lite här nu. Ja, de poäng, förlåt. Vet jag inte riktigt vad fan det här gör, men... Okej. Okay. Vi ser vad fan kan jag göra här nu då. Det är lite spännande att se. Det var du med på. Reagerar hon på det? Hon reagerar inte så mycket faktiskt. Okej, den här då. Polisen är efter henne. Jag förstår inte riktigt varför. Är det för att de vill ha henne i armén och hon sa nej typ kanske? Ja, hunden känner jag av det. Hej på det, hundjävel. Nu måste jag varna henne. Måste jag ju. Ja, nu kommer jag ju hamna där prologen var, vet ni. Hon sprang i skogen där och skit. Jag såg snabbt. Evening. Man, return to your seat, please. Fan, vad ställde jag mig upp för? Kuk! Shit, that's her! That's her! Ja, det skits upp en gång. Ja, loopa nu för fan, kärring. Du kan inte... Fan, vad skakar tåget så förbannat för mig för fråga? In. Jag ska röra en låg... Fitta! Kuk, upp med dig. Oof, bra. Bort ifrån. Fitt snutar. Åh, bort med henne, ja. Honom menar jag. Inte henne. Haru sando harue! Ja, ut därifrån, ut där nu. Fitta. Ja. Quick, Aiden! Blast the window! Yeah, I blast this bitch. Åh, skaka kontrollen. Det känns som att jag runkar om mig själv, typ. Och en smäll rätt i ansiktet där med. Du slåss också, det är ju såna grejer.
Det här är snyggt som fan. Jävlar, jag tänker på Resident Evil 0 här när man är på tåget. Bort med den jäveln. Fitta. Åh, och kickat i magen. Fitta också. Det är svårt att se hur man ska göra där ibland, men det är bättre än Heavy Rain-systemet i alla fall. Det står det mer. Det här är mer inte chans, men hur vet jag att det ska vara ner där då? Vad gjorde jag fel nu då? Jag gjorde fel båda de där gångerna. Jag trodde jag skulle göra rätt där. Fan. Ner upp. Men det var det tydligen inte. Oh, jävlar, det kan gå illa det där. På den där huvudet vill jag inte få. Fuck. Jag vill veta vad fan hon vill henne. Om det var hennes krafter eller? Oh, kom igen, slut jävlar. Bort med din jävel. Ja, yeah! Det är så snyggt. Oh. Åh, skallning. Åh. Gör något snyggt här nu då. Jävlar. Det är bra. Och kickar rätt i huvudet. Jävlar och snyggt. Hon är ingen ivrig för det eller? Åh. Fitta, fel knapp. Kuk. Åh, käfting fick jag. Fitta. Hon pallar rätt i alla fall. Hon kan det här. Gjort det förr. Det är snygg parering. Slag rätt i nyl. Jag missade. Hur kunde jag gjort det? Slag rätt. Fitta. Åh. Tur att du inte är gravid, kan jag. Man körde ju mitt barn var i dött nu. Fan vad trädligt. Faktiskt, ut i skogen. Nu ska vi se vad fan det är jag gör nu. Är det henne en sköld typ? Uppar, vi är inte överens om du tror det. Ska du gå vanligt nu? Är du seriös? Men jag var där jag sprung i. Jag håller inne ex och springer, eller? Ja, I know. We gotta get out of here before they come back. Ja, snyggt det. Ja, vi måste röra på oss här nu, men jag tycker att hon är lite väl långsam. Jag vet inte, jag springer. Ja, nu börjar hon fatta lite, tror jag. Ja, fuck ja. Ja, under det där, ja. Bra. När det blir slow-mo väljer jag nu är det uppåt pannlågsbaken där, tror jag. Ja, det var det. Jag kutar här då. Fan, de ser oss ju. Under. Ja, oh, fitta, explodera in i träet. Ta ett på träet. Kameran är så här skak. Svårt att se vad fan man har på med. Ja, ah, fitta, nu drog jag med. Hurra, det klarar vi. Ja, ah, fuck, in i träd. Uppåt. Bra där. Ah, jag ska klicka på... Vänster och höger han låg spaken, tror jag, lite så här ser ju så. Skjuter de på henne? Är de seriösa? Vad fan har hon gjort nu då som är så jävla ivrigt? Ja, kom igen då, upp med dig. Ja, fuck. Ja, vi får se vad som händer nästa part här nu, fan. Jag måste pausa här då. Jag är ny.